Jesus tillsammans med sina lärjungar befinner sig i staden Jerusalem. De har gått in i ett hus och på övervåningen, det är där de befinner sig, och på övervåningen så finns det ett långt, långt bord. Bordet är inte tillräckligt långt för att de ska kunna hålla social distansering på 2 meters avstånd. Men de behöver inte hålla social distansering därför att de lever inte i coronasjukdomens tidsålder med alla möjliga restriktioner. Inte heller behöver de ha ansiktsmaskar på sig där de sitter där vid bordet. De sitter nära varandra och har det trevligt. Och här så pratar de om alla möjliga saker och det är en diskussion som pågår. Och på bordet så finns det alla möjliga saker. På bordet så finns det ett fat och det finns tallrikar och det finns skålar. På bordet så finns det det osyrade brödet som kommer att avnjutas. Det finns en stor bägare av en druvjuice i mitten av bordet just där Jesus sitter. Nationen Israel har firat påskhögtiden i snart 1500 år. Och påskhögtiden har handlat om att påsklammet som har blivit slaktat och dess blod har man strykt på husen och husdörrarna så att man kan bli befriad och beskyddad när Gud ingriper på ett speciellt sätt. Det är vad påskhögtiden handlar om. Och i alla dessa år, vare sig i Egypten, vid ökenvandringen, i det förlovade landet eller vart än israeliterna har varit, så har de firat denna speciella religiösa högtid. Vissa av dessa israeliter har sett endast ett kulturellt och ett socialt perspektiv när det kommer till denna högtid. Men det finns andra israeliter som har insett en djupare insikt och de har sett en djupare innebörd i påskhögtiden och i påskmåltiden. Vissa av israeliterna insåg att det här är inte bara en högtid som pratar om vad som ska ske eller vad som har hänt, rättare sagt. Att Gud ingrep på ett speciellt sätt när Israel blev befriat från Egypten. Vissa av israeliterna insåg att den här högtiden pekar framåt. Den pekar framåt på Messias. När Messias ska komma, den stora frälsaren som också kommer att bli slaktad som påsklammet. Och genom att människosonen, som Jesus kallar honom sig själv, genom att Messias kommer att offra sig själv på korset, så kommer alla människor som väljer att tro på Jesus att bli befriade från syndens slaveri. Så det här är vår kontext. Det här är kontexten vilket utifrån Jesus sista dagar utspelas. Det här är det viktiga sammanhanget när den sista måltiden firas. Och mitt i alla diskussioner och mitt i all prat så säger Jesus någonting som får lärjungarna att tystna. Jesus säger nu någonting väldigt viktigt och han inbjuder lärjungarna att följa något som faktiskt kommer att följas ända fram till Jesu återkomst. Jesus kommer nu att ersätta påskmåltidens innebörd med en djupare innebörd än tidigare. Bibeln fortsätter så här som vi brukar läsa vid sådana här tillfällen i Matteus evangeliet. Så säger Bibeln i kapitel 26, vers 26. Jesus sitter där vid det långa bordet och Jesus säger, medan de åt, tog Jesus ett bröd, tackade Gud, bröt det och gav åt lärjungarna och sa, tag och ät, detta är min kropp. Det här är nattvarden, en text som är så känd för de flesta kristna. Tag och ät, detta är min kropp. Men jag vill jämföra den här versen i Matteus evangeliet med en annan vers i Lukas evangeliet. Och vi kommer se väldigt intressanta saker. Så om vi går tillbaka till Lukas evangeliet så upptäcker vi där i kapitel 22, vers 19, samma berättelse, samma händelse, men lite annorlunda formulerat. Och en annan detalj framkommer. Och han tog ett bröd, tackade Gud, bröt det och sa.
och gav åt dem och sa: detta är min kropp som blir utgiven för er, gör detta för att minnas mig. Så vad säger Jesus? Han instiftar här nattvarden. Han instiftar här nattvardmåltiden. Och Jesus säger att det som kristna kommer att göra, egentligen ända fram till hans återkomst, är någonting som påminner Guds folk om vad Jesus gjorde. Brödet, och som vi senare kommer se med vinet, är en påminnelse för Guds folk om vad som hade hänt tidigare. Precis som det var med israeliterna när de år efter år firade påskmåltiden. Hur Gud befriade dem från Egyptens slaveri. Vad gör Jesus här? Jesus jämför sin kropp med vad då? Med brödet. Ser ni det? Jesus säger att det här brödet som han bryter, det har någonting med hans kropp att göra. Och det här är någonting som jag vill komma tillbaka till. Men här i Lukas evangeliet så står det att detta är min kropp som blir vadå för er? Som blir utgiven. Jesus säger här att min kropp kommer att utges för andra. Det här ordet för utge är bokstavligen, det betyder att offra. Så Jesus säger här, jag kommer att offra mitt liv för hela mänskligheten en gång för alla. När Jesus kommer att dö på korset, vi kommer inte behöva ha offer efter offer efter offer. Det räcker med Jesu offer. Och han säger att jag kommer att utge mitt liv för er. Gör detta till minne av vem? Av Jesus. Så när du kommer hålla det där brödet i dina händer, gör detta till minne av Jesus. Påminn dig själv om vad Jesus gjorde för dig. Vad står det där? Vad gjorde Jesus med brödet? Jesus bröt brödet. Det här är en otrolig symbolik som Bibeln använder här. Och det här är vad du kommer att uppleva snart när vi har nattvard tillsammans. När jag kommer att hålla det här brödet så kommer jag att bryta det här brödet i mindre delar så att alla som vill ta del av det här brödet kan göra det. Brödet bryts. Precis som Jesus bröts. Precis som hans kropp bröts. Men du kanske undrar, varför bröts Jesus? Jo, Jesu kropp bröts så att du och jag kan bli hel. Jesus valde att bli bruten för vår skull, så att vi från vår brutenhet kan bli hela. Så att vi som har blivit sönderkrossade av synden, vi kan bli helt återställda i Guds avbild. När jag håller det här brödet i mina händer, och ni kommer att se när ni deltar i nattvardsgudstjänsten, när brödet bryts, tänk på Jesus. Tänk på hur Jesus valde att bli bruten för dig. Guds ord säger faktiskt väldigt, väldigt vackert i första Petrusbrevet kapitel 2, vers 24. Paulus säger att Jesus bar våra synder i sin kropp. Var bar han? I sin kropp. Upp på korsets trä för att vi skulle dö bort från synderna och leva för rättfärdigheten. Genom hans sår blir vi helade. Ännu en gång, när du kommer få det här brödet vid nattvarden, tänk på den här texten. Jesus bar mina synder i sin kropp. Att när mänsklighetens alla synder lades på Jesus i Getsemane och ända fram till hans sista andetag på korset, han bar dina synder. Han bar mina synder. Och varför bar han dessa synder? Han bar dessa synder så att genom hans sår så kommer du och jag att kunna bli helad. Jesus tog på sig alla fysiska sjukdomar. Jesus tog på sig alla mentala sjukdomar. Varför? Därför att han älskar dig. Varför? Därför att han vill att du ska bli helad från syndens slaveri. Tag och ät, Jesus sa. Detta är min kropp. Men hur fortsätter vår berättelse? Vår berättelse fortsätter så här i Matteus kapitel 26, verserna 27 till 29. Guds ord säger:
Och han tog en bägare, tackade Gud och gav åt dem och sa: drick av den alla. Detta är mitt blod, förbundsblodet som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Jag säger er, från denna stund ska jag inte dricka av vinstockens frukt förrän den dag då jag dricker det på nytt med er i min faders rike. Fantastiska bibelverser, fantastiska sanningar. Det finns vissa kristna församlingar som har traditionen att under nattvarden så dricker de alkoholhaltigt vin. Ni kanske har sett det tidigare, ni kanske har upplevt det. Men om vi låter vers 29 tala för sig själv, så är det tydligt enligt vers 29 att Jesus säger att den här som dricks under nattvarden kommer från vad då? Det kommer från vinstockens vad? Frukt. Vilket betyder att det är från vinstockens frukt, dess naturliga resultat, som man dricker. Ordet vin används faktiskt inte av Jesus här i vers 29, och jag tror det är avsiktligt. Därför Jesus visste att folk kommer missförstå honom om han använder ordet vin. Han använder vinstockens vadå? Frukt. Med andra ord, det är den ojästa druvjuicen som Jesus gav då och som kommer att vara ända fram till Jesu återkomst, men också när vi kommer fira detta med Jesus i det eviga riket. Ni förstår, i Bibeln, jäsningens process är en symbol på synd. Vi ser det att en anledning varför israeliterna skulle fira det osyrade brödet, med andra ord äta ett bröd där jäsningens process inte har börjat, är därför att Jesus sa, vad var brödet en symbol på? Hans kropp. Han var syndfri. Och lika så med vinet. Vinet ska inte börja jäsningens process, därför att jäsningen är en symbol på synden. Jesus säger, jag är den fullkomliga frälsaren. Jag är den syndfria messias som kommer att dö. Det är därför vi i adventkyrkan firar nattvarden med ojäst druvjuice. Därför att Bibeln säger att han är syndfri. Han är den som kan dö för dig och för alla människors syndare. Så det här är väldigt intressant. Att den ögonblicket när du tar del av brödet och det ögonblicket när du tar del av druvjuicen, du påminner dig om två saker. Du påminner dig om det Jesus gjorde för dig på korset för cirka 2000 år sedan. Men samtidigt är det här en påminnelse om en framtida festmåltid som du snart kommer ta del av. En dag snart kommer du få dela denna nattvard med Jesus själv. En dag snart kommer du att sitta med alla de frälsta vid det där långa, långa, långa bordet där du har ditt namn reserverat om du har tagit emot Jesus. En dag snart kommer ondskan att utplånas. En dag snart kommer orättvisan att försvinna. En dag snart kommer lidande och död och alla hemskheter som vi ser i världen försvinna. Och när du idag tar del av nattvarden och du dricker av druvjuicen, du påminner dig själv om, jag är snart i evigheten. Jag är snart med Jesus. Ser du fram emot den dagen? Ser du fram emot den dagen då du får se in i frälsarens ögon och du får säga till Jesus, tack för allt du gjorde för mig. Och där kommer vi fira Jesus seger på korset med alla de återlösta. Det här är nattvardens djupa symbolik. Brödet symboliserar Kristi kropp. Druvjuicen symboliserar att Jesus utgöt sitt heliga blod. Han utgöt sitt heliga liv så att vi människor kan bli frälsta för alltid. Och nu när vi håller på att avsluta våra tankar, jag vill bara ge en kort tanke om den här berättelsen som Johan läste om fottvagningen. Vad är det för attityd vi borde ha när vi tar nattvard? Vad är det för attityd vi borde ha när vi tar del av nattvarden? När vi ser i Bibeln så märker vi att Jesus inbjöd lärjungarna att tvätta deras fötter på grund av att han tvättade deras fötter. Jesus sa att jag gör det här som ett exempel för er att följa efter mig.
Och vi lägger märke till där i Johannes kapitel 13 dit vi ska när Jesus tvättar Simon Petrus fötter. Att den där fottvagningen skedde just innan påskmåltiden. Och det är därför vi här i adventkyrkan kombinerar fottvagningen och sedan nattvarden. Vi följer helt enkelt vad Jesus gjorde i evangeliets berättelser. Vi läser alltså i Johannes kapitel 13, vers 4-6. Jesus säger där i Johannes 13, vers 4-6. Han reste sig från bordet, lade av sig manteln och tog en linnehandduk som han knöt om sig. Sedan hällde han vatten i ett tvättfat och började tvätta lärjungarnas fötter och torka dem med handduken som han hade runt midjan. När han kom till Simon Petrus sa den till honom: Herre, ska du tvätta mina fötter? Innan vi kommer till Simon Petrus reaktion och svar. Förra veckan så hade vi just en presentation om att Jesus är guden som tvättar fötter. Och Jesus tvättar inte bara vilkas fötter som helst. Kommer ni ihåg vilkas fötter han tvättar? Han tvättar förnekarens fötter, han tvättar förrädarens fötter och han tvättar alla deras fötter som snart kommer att överge honom om bara några timmar. Jesus tvättar inte de godas, de duktigas och de rättfärdiga fötter. Jesus tvättar deras fötter som kommer att falla i synd. Och Jesus vet om det. Jesus är guden som tvättar fötter. Och här ser vi att Jesus är en Gud som härskar. Men han härskar på ett helt annat sätt än vad du och jag kanske är vana med när vi ser jordiska kungar. Jesus, istället för att bli tjänad, han betjänar andra. Jesus tar på sig en tjänares gestalt och han väljer att ödmjuka sig. Ödmjuka sig mer än en mänsklig slav. Och jag kan tänka mig att Jesus kommer här till Simon Petrus. Och vad kan Simon Petrus undra? Vad gör han? Tänk dilemmat Petrus är i. Tänk dilemmat som Petrus är i. Vad gör Jesus? Jag vill lyfta fram den här sista delen av versen så att det framkommer så som det borde. Petrus säger till Jesus: Herre, ska du tvätta mina fötter? Ser ni betoningen som jag har försökt att understryka där? Petrus är i ett dilemma. Ska du som är Messias som ska snart sätta sig på Davids tron i Jerusalem och härska över hela världen, ska du verkligen tvätta mina fötter? Och Petrus lyfter också fram den här tanken om mina fötter. Petrus vet vem Jesus är. Men Petrus vet också vem han är. Petrus är bara en fiskare som har privilegiet att följa Jesus. Ska du tvätta mina fötter? Det finns ett dilemma i Petrus och han förstår inte vad som händer. Varför ska han tvätta mina fötter? Jesus svarar tillbaka. Johannes 13, vers 7 och 8 säger: Vad jag gör förstår du inte nu. Det var nog klokt sagt av Jesus. Men längre fram kommer du att förstå det. Petrus sa: Aldrig någonsin ska du tvätta mina fötter. Fascinerande. Vad ser vi? Petrus förra fråga har nu blivit ett påstående. Det här innehåller faktiskt ett konstaterande om Petrus själv. Dels så finns det ett dilemma om Petrus och hans tankar om vad sann storhet är. Hur kan Jesus som är Messias ödmjuka sig så lågt eller till och med lägre än en tjänare och tvätta hans smutsiga fötter? Han förstår inte det. Men det finns också ett annat dilemma som Petrus kämpar med. Och dilemmat är den här tanken om: jag vill inte bli renad. Jag är bra som jag är. Jag behöver ingen rening. Det finns en självtillräcklighetens attityd hos Petrus. Nämligen att han säger: jag är bra som jag är. Ingen ska tala om för mig om jag behöver någonting. Jag har bra som jag är. Och ni förstår, det här är faktiskt en av Simon Petrus största karaktärsbrister innan korset. Och vad är karaktärsbristen? Karaktärsbristen är att han litar på sig själv. Och det är den här svagheten hos Simon Petrus som gör att han snart i vår berättelse, vi kommer märka hur han kommer att falla i tron
och förneka Jesus. Hur många gånger? 3 gånger. Petrus är kristen i namn. Men hur är det i hjärtat? Har Simon Petrus verkligen överlämnat allt till Jesus? När Simon Petrus ber, jag kan tänka mig själv, och jag försöker inte här döma Petrus, för han omvänder sig senare. Men jag kan tänka mig att Simon Petrus ber i sin bön och han säger: Far, låt din vilja ske. Men när han kommer tillbaka in i det praktiska och han kommer tillbaka till vardagen, du vet, den där gråa vardagen. Hans bön är inte längre: låt din vilja ske. Hans liv visar: Herre, låt min vilja ske. Känner du igen dig i Simon Petrus berättelse? Känner du igen dig i den här berättelsen om hur Gud kanske pekar ut en synd som du kan ha begått, som ingen annan vet förresten? Men Gud överbevisar dig om en synd, om det du gjorde fel, och du säger: aldrig i livet ska du tvätta mina fötter. Gud inbjuder oss här vid den här nattvarden, den här nattvardsgudstjänsten som vi har tillsammans, att överlämna hur mycket till Jesus? Allt. Att inte hålla kvar någonting, men att ge allt till Jesus. Aldrig ska du i livet tvätta mina fötter. Och Jesus snappar upp detta. Jag älskar hur Jesus svarar tillbaka till honom. Jesus svarade: om jag inte får tvätta dig, har du ingen del i mig? Starka ord. Om jag inte får tvätta dig, säger Jesus. Och Jesus pratar här inte nödvändigtvis bara om det där vattentvättandet. Han pratar om hjärtats renhet. Jesus säger: om jag inte får tvätta dig, du har ingen del i mig. Vad säger Jesus? Det finns en annan svensk bibelöversättning som säger: om jag inte får tvätta dig, har du ingen gemenskap med mig. Jesus säger till Petrus: Petrus, öppna ditt hjärta för mig. Petrus, låt mig få tvätta dig helt från synden. Om det inte sker, jag kan inte ha gemenskap med dig. Petrus, jag ser att du har följt mig i alla dessa dagar, men du har inte gett allt till mig. Simon Petrus, jag ser att det finns saker i ditt liv som du ännu vill behålla i din egen kontroll. Simon Petrus, jag ser att det finns karaktärsbrister som du ännu inte vill ge till mig. Så länge du lever så, Petrus, så länge du behåller alla de här sakerna, jag kan inte göra den förändringen som jag är kapabel att göra och utföra i ditt liv. Petrus, snälla, lek inte med synden. Petrus, låt mig tvätta dig ren. Känner du igen dig? Jag känner igen mig många gånger när jag läser Simon Petrus berättelse om en självtillräcklighetens attityd av en: jag kan göra allt, jag tror, jag behöver inte Gud. Gud inbjuder oss här idag för att reflektera över våra liv. Har jag verkligen överlämnat allt? Har jag verkligen gett allt till Jesus? Eller har jag en fot hos Gud och en fot i världen? Kära vän, vänd dig till Jesus. Kära vän, var du än sitter idag, vänd dig till Jesus. Ni förstår, den där tanken som vi får fram i den här predikan är följande. När vi ser på Simon Petrus berättelse och den attityden som Jesus inbjuder oss att ha under denna nattvardsgudstjänst. Jesus säger: om vi håller oss borta från Jesus och inte vill att han ska tvätta oss rena, så kan vi inte heller ha gemenskap med Jesus. Kära vän, varför har du kommit hit? Kära vän, varför följer du den här nattvardsgudstjänsten var du än må vara? Är det för att det här har blivit en ritual som vi har gjort gång efter gång efter gång? Eller är det för att du vill ha det inombords? Du vill ha den där reningen. Du vill ha den där förlåtelsen som Jesus är kapabel att ge dig vad du än må gå igenom. Kära vänner, det här visar för mig att om jag väljer att lita på mig själv mer än vad jag litar på Jesus, jag har inte gemenskap med honom. Om jag inte inser mitt dagliga behov av Jesus, utan min kristna vandring är bara en ritual eller en tradition som går in och går ut,
Jag har ingen del av honom. Om jag väljer att inte överlämna vissa karaktärsbrister som jag vet att jag har fel. Jesus säger, jag kan inte rena dig. Jesus säger här till mig i alla fall, när jag studerade den här berättelsen. Sebastian, om det finns en medveten synd i ditt liv som du själv vet om och den heliga anden har övertygat dig om att det är fel, men du inte överlämnar den, jag kan inte förlåta dig. Kära vänner, Jesus knackar på våra hjärtan. Jesus knackar på ditt hjärta idag och han säger, låt mig få komma in. Jesus knackar på alla våra hjärtan. Han säger, lägg undan den där synden. Överge den till mig och jag ska ge dig förlåtelse. Jag ska ge dig rening. Jag ska ge dig allt vad du behöver. Vill du bli ren? Vill du uppleva den där kraften som kommer från Jesus? Idag firar vi nattvard tillsammans. Och vi vill förnya vårt förbund med Jesus. Vi vill förnya vår relation med Jesus. Vill du säga idag i ditt hjärta, Jesus, förlåt alla mina synder. Jesus, rena mig fullständigt inifrån. Ge mig ett nytt hjärta, inte ett hjärta av sten, men ett hjärta av kött. Och Jesus, fullständigt utplåna mina synder för alltid. Är det din vilja? Är det den upplevelse som du vill ha med Jesus? Jag ska ge dig en 30 sekunder där du sitter. Där du kan säga till Jesus, kommunicera med honom. Herre, du har talat till mig idag. Jag vill förnya mitt förbund med dig. Herre, tvätta mig ren.